God morgon att Samuel och hjärtliga välkommen till First Lego League 2018. Vi får börja med att tacka väl emot Linon till sitta spänt här till en sera spännande dag. Så nu får du få sin trä och tala och så må du tacka hjärtliga väl emot dem till att du har presenterat här i författaren. Tack kommer att renna upp och vinka till lyckare och renna steg att du så tack mynter och så har du ett väldigt festligt. Jag har bytt hejvare festlig, så det här blir bara tycken östnet. Det är vuxen som sitter här. Det är också en reklam för det någon. Okej, nu får jag fortsätta att tala lite. Är du klar? Ja! Östnet är efter, är du klar? Okej, vi börjar med en ny skola om vi är till hamret. Det är då Konga Klossan. Nästa linje är Östnur skolan i Hamlet. Det kallas Lego Legends. Lego Legends! Efter oss skulle vi arbeta Team Legendary! Team Legendary! Lego där, jag läser skrifter. Senare! Är det Lego Lightning?